flammigt. Se det. Ja. Ja, så jaha, ja, ja, han får någon plats. Det är, 70, det, plats. Det är 70 sittplatser så att det ordnar sig till det bästa. Vi kommer åka åt det hållet upp och sen så andra hållet hem. Köpings första järnvägsstation. Det där huset där är Köpings första järnvägsstation. Det var färdigbyggt, eller färdigtimrat i alla fall, redan 1864. Och på den tiden var det en banhall här framför, en av Sveriges 6 smalspåriga banhallar. Som stod över 2 spår på den här sidan då. Och härifrån gick tågen upp till Kolsa och Uttersberg från 1866. Året därpå så öppnades normalspåret i Arboga som ni precis har kommit på då, 1867. Och då blev det här station även för normalspårstågen till Arboga. Tack. Och det där barn här som ville gå ner och titta på branden men fick inte det för sin mor. Det är den här Malakias Andersson som är ganska grund i Köping. Innan stan brann ner. Det kan man ju säga, har en viss koppling till järnvägen i alla fall. Sista tågen gick härifrån 1968. På vårkanten. Ursäkta mig. Ja, det är lugnt. Nu då? Nu
är alla på plats. Ja. Jo, så här. Andra klasskupé med stoppade soffor istället. Så längst bak, bakom vagnen, ligger de rester av soffor vi har att leta efter. Så vi har världens detektivarbete för att klura ut vad har man fyllt dem med. Vad är det för typ av material? Var får vi tag på det materialet idag? Det får inte vara några blandmaterial. Juteväven på väggarna. Idag är det enbart bland. Han skötte semaforerna på smal och normalspår och han skötte även bommarna över två vägar. Vågatan och Pilgatan. Den ena finns kvar, den andra kan man faktiskt det rester av här. Det är en liten vägbank här inne i Dungen som går där. Fast i länsen. Nej, den
Nej, det går inte i det systemet. Inte automatiskt man gör bromsen. Nej, det kör. Det är man rätt. Åh, tillbaka öra från den här. Vilken tur jag har. Köp. Det är lite för långt. Nej. Vad var det? Ja, det var långt.